Och jättefina de här blommorna. Som många av er redan vet så reser jag en hel del i mitt yrke som naturfotograf. Och ja, jag reser ju, jag har en kommande resa som ska gå ner till Afrika nu. Jag håller på och jobbar för fullt med att sätta upp en resa till en ny destination som jag inte riktigt säger vart det ska gå ännu. Men det kommer att bli en helt fantastisk resa. Jag ska ner nu snart också och reka inför den här resan. Träffa guiderna, träffa ansvariga, kolla så allting ser bra ut, vart vi ska vara för att få de bästa möjligheterna till riktigt bra bilder. Och det här är någonting som jag helt enkelt brinner för. Och det är mitt företag Frösta Naturfoto. Och då säger ni så här, ja, om du får uppleva så mycket, varför är du ute då i din trädgård och fotograferar kanske? Men jag tycker faktiskt att det är en helt annan typ av fotografering. Bara i trädgården när man jobbar med makro så finns det oändligt med olika möjligheter till att skapa riktigt bra bilder på makro. Landskap? Ja, kanske inte så fina landskap just här i trädgården, men med ett makroobjektiv så kan du verkligen gå ner i den här spinaten och verkligen kunna leta upp motiv. Det finns inget stans i någon trädgård där det inte går att få bra makrobilder om man bara försöker lite. Jag har faktiskt spelat in det här avsnittet i flera dagar. Jag tror vi är uppe i 5 dagar nu. Det är lite olika ljus och jag har kört lite med drönaren här över. Och jag har fixat och ordnat helt enkelt. Det har blivit många olika typer av bilder. Jag har jobbat mycket med low key. Så när ni ser de här klippen ska ni tänka på det att det här är inte bara från ett fototillfälle. Utan faktiskt från 5 fototillfällen. Nu när jag pratar med er i kameran så här, ja, då är det ju givetvis alla de här inspelningarna från exakt samma dag. Men alla bilder och alla videos är inte det, så att ni tänker på det här bara. Och du, glöm heller inte att prenumerera på mitt nyhetsbrev. Nu måste nästan alla där ute prenumerera. Men om du är en person som inte prenumererar på mitt nyhetsbrev, då tycker jag att du ska gå in och göra det. Varje tisdag klockan 20.00 så får du ett nytt mail rakt ner i din inkorg med massor av fotoinspiration. Missa inte det. Fotografera med ett makroobjektiv bland blommor så här, ja, det är väldigt avkopplande för mig. Jag ser det nästan som semester i mitt andra jobb annars som naturfotograf. Och varför, nu fastnar det saker här i kameran. Och varför är det så då att jag ser det lite som semester? Ja, men det är ju trevligt, man hittar ju motiv precis överallt och det är väldigt förlåtande att fotografera makro.
Vad menar jag då med att det är väldigt förlåtande att fotografera makro? Jo, jag tycker att det är enkelt att hitta bra kompositioner. Jag säger inte att det är enkelt att skapa makrobilder så, men det är enkelt att hitta kompositioner och du är inte lika styrd av väder och vind eller framförallt ljus som du är i annan landskapsfotografering. Och hur tänker jag här då egentligen? Nej, men alltså jag tänker så här. När du fotograferar ett större landskap så kan du tänka på hur mycket olika parametrar du måste få in i bilden. Alltså du måste väldigt mycket tänka på kompositionen. Det måste du göra i makrofotograferingen också. Men du har en väldigt mycket mindre begränsad yta att ta hänsyn till när du fotograferar makro. Du är inte lika styrd av ljuset heller. Du kan egentligen fotografera makro dygnet runt oavsett ljus. Det kan du göra med landskapsfotografering, större landskap också givetvis med ett vidvinkel. Men det blir svårare. Det är ju så att ljuset när det är hårt, det skapar väldigt mycket kontraster i landskapet. Så ofta, som många andra naturfotografer, så föredrar jag givetvis kvällar och morgnar när jag ska fotografera de stora landskapen. Makro är annorlunda. Där kan du söka upp olika situationer. Om du vill inte ha något ljus alls så är det lätt att hitta skuggpartier. Om du vill ha sidoljus så är det lätt att hitta motiv som ligger i sidoljus. Just för att du kan fotografera makro precis egentligen överallt. Så därför tycker jag att makro är så härligt att jobba med. Precis här framför mig så har jag blåsippor, en av mina absoluta favoritblommor här på våren som många andra vitsipporna. Ett litet steg över blåsippan måste jag ändå säga. Det är ju så här, varför jag gillar att fotografera makro just här i trädgården och sådär. Det är också för att ljuset här är väldigt, väldigt fint på kvällarna. Det finns ingenting som hindrar solnedgången. Jag bor ju här på gården Fröstad mitt på Östgötaslätten. Och solen tillåts att bli så där klotröd, alltså ett intensivt rosa-rött ljus på kvällarna. Och det är nästan alltid det blir det. Vilket lämpar sig väldigt bra att få snygga bakgrunder i fint ljus när du fotograferar makro. Så därför gillar jag att fotografera makro här i trädgården och runt omkring på Fröstad gård. Tre stycken tips för dig som vill fotografera makro, blommor med ett makroobjektiv. Många av er känner säkert till det, men här kommer tre tips för dig som vill börja. Glöm inte komposition. Vi pratade om det här tidigare, men det är precis lika viktigt i makrofotograferingen att komponera bilden bra. Precis som du gör i vanlig landskapsfotografering. Glöm inte gyllene snittet som en grund och jobba med ledande linjer och liknande. Tips nummer två är att fotografera igenom vegetationen. Vad menar jag då med det? Jo, att du ska fokusera, ha blommor eller någonting i förgrunden och sen köra med ett bländartal på kanske f2,8 eller någonting så att du får suddigt, softad bild och sen kanske bara en blomma som sticker upp någonstans knivskarp. Det blir väldigt konstnärliga och läckra bilder. Tips nummer tre är väl ingen överraskning, som med all annan fotografering, men jobba med ljuset. Testa olika sätt att fotografera med ljuset. Mitt på dagen, när det är helt mulet, när det är
soluppgång, när det är solnedgång, vintertid, ja du kan få, ja kanske inte blommor då vintertid, men du kan fota makro precis när du vill, så utnyttja verkligen det. Här jobbar jag, som jag sa, med att fotografera igenom vegetationen. Det är någonting som jag ofta gör och någonting som jag faktiskt inte skulle kunna klara mig utan. Många stackar ju sina fotografier och så jättebra på makro för att få ett längre skärpedjup. Och det är bra om du ska ha det, exempelvis vid insekter eller så. Men jag tycker att det blir extremt härligt när det blir lite mer konstnärliga bilder, framförallt på blommor. Och då är det någonting med det här att fotografera genom andra blommor, genom gräs och annan vegetation som du kan hitta. De är jättefina de här blommorna. Härlig då. Du som har följt mig ett tag här på YouTube, Facebook, Instagram eller vart du nu har följt mig på. Du kanske vet att jag jobbar mycket med high key och low key. Framförallt har jag jobbat mycket med low key här på kvällarna när solen blir så där vackert röd och stor. Och du får det fantastiskt, både släpljus och motljus. Då har det passat väldigt bra att jobba med low key. Så det här är någonting som jag verkligen har anammat i makrofotograferingen. Och i övrig fotografering också. Men vad det handlar om egentligen, det är att du medvetet gör din bild mycket mörkare. Alltså du gör den mer underexponerad än vad den egentligen skulle vara om du lät kameran bestämma hur bilden ska se ut. Om du tycker det där låter krångligt så har jag skrivit en liten kort bloggartikel om high key och low key. Och du finner den genom att klicka på den här länken som jag lägger upp här uppe nu. Solen har inte gått ner ännu. Den är fortfarande skarp här över Östgötaslätten. Men jag är klar med min video och som jag sa i början av den här avsnittet så har jag fotograferat och filmat i cirka 5 dagar. Så jag behöver helt enkelt inte vänta till solnedgången här. Jag har lite andra bestyr att jobba med inne i huset. Så vi ses nästa onsdag. När då? Just det. Klockan 20.00. Ha det bra nu så hörs vi.